Dagens fotboll handlar mer och mer om pengar och Premier League-lagens souvenirförsäljning ökar för varje år. Marknaden är enorm, utbudet lika så och det verkar inte finnas någon gräns för kommersen. Affären Soccer Scene i centrala London har specialiserat sig på matchtröjor och kunderna kommer från alla möjliga håll, Skandinavien, England och Asien bland annat. Att visa vilka man håller på blir uppenbarligen allt viktigare. Oh, replica is massive, you know, anywhere in the world it's big, but especially in England it's probably the biggest selling merchandising country on earth. In terms of replicas, what are your top sellers? Always Manchester United. You can be on the moon and sell a Man United shirt, you know. Real Madrid because of Beckham, Barcelona because of Larsson, Arsenal because they're the champions. There's many. As I say, I mean, we can sell shirts like Queens Park Rangers and we sell out with clubs like those as well. But I would say in general, Man United and Arsenal is top sellers, and Chelsea. Tittar man upp på läktaren under en Premier League-match får man ett hum om hur stort det är med replicas i England. Det verkar vara den nödvändigaste accessoaren av alla. In England, everybody needs to have a replica shirt, whether you're a man, woman or dog. They really do. It's because of the players that play for the club. You know, Henry sells so many shirts for Arsenal, same as Lundberg. And also in Chelsea, they keep on buying new players. Everybody wants to have the new players on new shirts. Det här är givetvis en stor inkomstkälla för tröjtillverkarna och klubbarna. Manchester United, Arsenal och Chelsea säljer souvenirer för miljardbelopp varje år. Och sponsorerna flockas kring de stora lagen. Har man sitt varumärke på en matchtröja så blir exponeringen enorm. Of course, but you know, you got to understand the people like Reebok when they take on clubs like Liverpool and Umbro or Chelsea, the clubs demand a lot of money, so therefore the manufacturers have to get some kind of money back. You know, they can't just rely on just match day, they have to rely on everybody else. Det finns som sagt alla möjliga varor att köpa, till och med sådana som försäljarna tycker är löjliga. The bobbleheads, the air freshener bobbleheads from Wayne Rooney or David Beckham, they're stupid, but everybody has to have one, I guess, in their toilet. People buy them too. They buy it all the time, yeah, it's crazy. People often come in the store and ask for most ridiculous things. En sån här matchtröja kostar runt 40 pund, det vill säga 600 svenska kronor. Och vill man ha namn och nummer på ryggen med någon storstjärna, ja, då kostar det upp mot 800 kronor. Men om man tur, ja, då hittar man någon som ligger och skräpar ner i någon korg med något namn som ingen vill ha. It's a rich man.